och se. De kan gå. De kan vara avspända och naturliga framför en kamera. Och titta, de kan till och med stå upprätt. Och de kan prata sammanhängande. De vet hur vanliga familjeflickor ser ut. Och de kan faktiskt lukta sig till råraggande gruppis. Baskunskaper i popbranschen. En stark doftande parfym som ger en stark association till jävla gossar. Om det stämmer. Men alltså, en vanlig flicka är lite mer så, ja, jeans kanske. Jeanskänsla. Lite mer, ja, så här, lite mer normal. Blyg. Och sen så hänger också groupiesarna oftast vid, ja, backstage-ingången där. Där kan man återfinna dem. Så som man finner råttor i ett skafferi. Ja, de kan sitta och de kan sjunga på samma gång. Santa Lucia, Santa Lucia, Santa Lucia, Santa Lucia. Och genom detta har de plötsligt blivit rika och berömda och eftertraktade och önskar sig bara champagne och sportbilar i julklapp. Ett par handskar jag önskar mig. Jag går omkring och fryser om händerna hela dagen. Och en halsduk, eventuellt. En halsduk? En halsduk. Du har slått fast nu, en halsduk. Ja, mitt hår är inte så långt så jag kan linda och använda det som halsduk. Jag vet, jag har tappat handskar nu i 3 års tid. Jag kan inte ha det för jag lägger bara bort dem. Så ett par handskar med någon form av lås. Lås? Det finns ju någon form av... Nej, ja, sådana vill jag ha. Sprätt emellan, typ så. Mick, vad vill du ha? Fred på jorden. Fred på jorden vill han. Det är bra. Jag skulle faktiskt vilja ha en tjock tröja. Skulle jag vilja ha. Ja. Varm och god. Det låter övertygande. Men trots att utlandet lockar och pockar och drar med stora anbud och löften om jetset liv, är det andra, mer jordnära saker de värdesätter vill ha på julafton. Glada barn med tindrande ögon. Ja, det är viktigt. Levande ljus. Gröt. Paket. Stillsam julesång. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. God jul allihop.